Jag ska rapportera in på vad har vi resten av UFS? Ja. Vi har eldgivning där uppe från till höger också. Andy, ni observerar ditåt och sen när Mattias är kvar så kommer ni ut på linjen så trycker vi. Men ni håller säkerhet till höger. Alla redo? Är det friendlies där borta? Okej, okay, alla vi har friendlies på vår högra flank. Eller redo? Ändå, då faller ni på linjen, sen så kör vi framåt försiktigt med bra eldhastighet. Bara var redo. Helt litet. Ser ni dem? Eld. Blixtlås höger, ni faller runt. Jocke börjar. Bra tecken! Ja, försiktigt framåt! Fienden på fortet! Ja, tryck tillbaka! Chris! Ja, på höger! Ja! Ja, fienden är fortet. Titåt. Hur är fortet? Är det fortfarande fientligt? Okej. Okay. Fire from behind. Fire from behind. One red guy up on the stones. Yes. UFS. Ja. Säkert ska ni gå fram och känna på fortet. Ja. Och så ligger Goa kvar och täcker upp i skogen. Yes, Goa upp på linje. Jag Chris understödjer deras framryckning. Har du HQ-kanalen uppe? Ja. Till alla humans. Parrot advancing. Va? Fan ska jag säga, vi måste ju. Nej, att vi trycker fortet. Var fan blir vi ifrån? Från öst. HQ, we're advancing the fort from the east, over. Ja, det är egentligen så jävla units som är skitsamma. We are advancing the fort from the east, over.
Bravo, Bravo. This is Bravo. Oh, Romeo Kim. Uppe, eller nedan på höjden? Uppe på höjden. Ja, de har hjälp därifrån, de har hjälp från vägen. Ja, men om vi kommer in i porten. Yes. Ja. Fredrik till Mattias och går framryckning, kom. Vilket håll? Ja, du fattar. Så jag ser om ni behöver understöd av granat och så vidare. Kom. De avancerar mot fortet. De här går vänster. Okej, okay, vi drar tillbaka så flyttar vi ner linjen lite grann där. Ja, här med. Och så ner med linjen, de avancerar mot fortet. Kontakt! Andra sidan vägen! Misstänkta mål, upptäckta mål! Bästa skyddet, hitta bästa skyddet! Uppe på höjden, rörelse uppe på höjden! Höjden! Magasin! Säker! Klar! Kulsprutet! Jag drar mig tillbaka! Har vi tagit farten då? Yes. Chris! HQ Bravo secured! Detta är Bravo väl? Alfa. Vänta. Då säger jag till Alfa helt plötsligt.